helt ärligt, jag är skitarg nu. För att jag har börjat gilla TikTok. Ja, jag fattar inte vad jag håller på med. Jag går in där varenda jävla dag och scrollar och scrollar och scrollar. Men det är sämst. Så i alla fall, trots att jag är arg så tänker jag så här. Ni gillar TikTok på kanalen, så jag tänker langa lite TikTok. Så utan att slösa mer tid så ska vi in på TikTok här. Eller inte TikTok, jag bad er skicka TikTok så att jag slipper leta efter bra, du vet. Så ni har redan langat mig TikTok, så tack som fan. Om ni vill skicka in era TikToks till mig så tipsar jag dem att följa mig på Instagram. Även om ni vill se riktigt coola bilder, typ som den här. Den här mannen kommer också gå hem till dig om du inte prenumererar på kanalen just nu. Så att det är bara att prenumerera på kanalen just nu. Så att inte han kommer hem till dig och säger att du ska prenumerera på kanalen. Her, oh my god, I'm so clumsy. Falling funny. Falling funny. Dad, I hate you. I want a divorce. Jag hänger för mycket på TikTok, för den här har jag redan sett. Men du som skickar den här, kung är du. Vi har samma smak på TikToks, antar jag. Jävla gutt att ha det här, så jag orkar liksom inte fixa håret, du vet, när jag ska sitta och spela in en video. Så att jag så här är liksom hur gött som helst. Bara hej, här är jag, mitt ansikte syns, min panna syns ännu mer. Varsågod och landa. Hej, Boyna Band med kort hår. This is a TikTok made only for Swedish people, so if you're not Swedish, keep trolling. They're gone? Okay. Så köttbullar fan! Solsidan, grabbar! Fan, idol! Idol! Lennart Blad! Postis Per! Biggar Bob! Fan, bollibumpa alltså! Jag gillar att Lennart Blad är del av svensk kultur nu. Köttbullar, sådana grejer. Så Lennart Blad mitt av det. Okay, hey, FC Koshi. Yo, what's up, guys? It's Josh. I was still pretty high from last night, so during class today, I pulled on my microwave, found an outlet, and then started making popcorn. I asked my professor if he wanted some, and he said, sure. He was like, this is pretty good. I'm like, are you also high? I'm like, if you are, we should hang out sometime. We could smoke with Josh. He was like, I actually don't smoke. I'm like, do you juul? He's like, no. I'm like, then this is very awkward. So then I dropped out. Jag har redan sett den, och därför så är den bra, men jag har redan sett den, hej. Exposed, antar jag. Ni måste lära er, grabbar. Jävlar, den här hunden ser god ut, måste jag säga. Jävlar, vad grisig. Ljudet är ju helt sjukt. Det här var nog den bästa TikTok jag har sett idag. Legendarisk TikTok. Andrew Curtis. Bröt han precis sin rygg? Jag känner typ att han gjorde det. Jag är ju till och med så här panik. Kolla, han får så här panik så här i slutet. Aj. Så, jag har bara en fråga nu här i videon. Jag har inget konto på TikTok just nu. Eller jag har ett konto, men jag använder inte det kontot. Men i alla fall, vill ni att jag ska göra ett konto på TikTok, så ska jag göra ett TikTok-konto. Skriv down below. Så gör jag det i nästa TikTok-video. Och så får vi se hur det går. Ni ser liksom hur deprimerad jag är i ansiktet när jag säger det här. Uff. Nej, jag kommer ramla. Nej! Nej! Varför hjälper inte de som filmar? Det är fan synd om den här lilla masken. Axelogloiro. Du kommer svimma! Lägg av nu! Det räcker, mamma! Nej!
Lägg av nu! Det räcker! Det räcker! Det räcker! Jag gillar att det var allt med videon. Han bara snurrar och det är allt. Men ja, kul. Jag hatar när man sitter fast på såna. För man är bara körd. Man kan inte göra någonting. För man kan inte släppa, för då flyger man ju ut åt helvete. Så man är tvungen att hålla kvar. Men då sätter de på mer fart och så bara snurrar man i all eternity. Alltså, jag får alltid mittbena när jag duschar. Jag förstår inte. Jävlar, jag ser ut som ett annat hår. Kolla. Här. Mega mind. Seffi. Oh no, not this guy again. Oh. That would be $3, boss. There's one. There's two. That's all three your change. Fan vad kul om, alltså fy fan vilken gris. Men jag tror fan inte det här är riktigt. Men fy fan vilken gris han är. Oh. Kolla bara hans ansikte med tungan också. Sticker ut lite tungan så. Oh. Så. Det som hade varit ännu bättre är att istället för att kasta sedlar på han så skulle han bara kasta typ 40 mynt på han svinhårt. Det här har en TikTok-idé. Det är dig som vill bli stor på TikTok. Helt ärligt, man hade typ kunnat bli det. För det är såna här lätta grejer som blir stora. Me putting my hand on her thigh while I'm driving. Oh my god, det är så romantiskt när de gör så. Alltså varför är barn inte ute och leker längre? Kolla, helt tomt och öde. Kung. Alltså varför är barn inte... Jag ska säga så här, lite role model talk då. Jag har aldrig rökt en cigarett. Jag har aldrig snusat en snus. Jag har inte ens haft en... Jag har haft en otänd cigarett i min mun en gång. Och det var när jag skulle spela in en video. Och jag har aldrig haft en snus i närheten av min mun. Vem är kung? Jag är kung. Däremot så har jag druckit jävla massa alkohol. Guys, during puberty. Ow. Oh my god, det är så sant. Hur tjejerna torkar sig. Men det här kan... Jaha, de menar så. Nej, det där är fan inte hur killar torkar sig. Det där är hur dumma killar torkar sig. Och äckliga killar. Så här torkar man sig. Man börjar med håret på ena sidan av handduken och ansiktet. Lite så här, lite lätt. Och sen så vänder man på den och kör resten. Bam, hej. Gastonen. Jag har ett späka hemma hos mig. Mm. För varje gång jag vaknar så är min säng blöt. Och det är inte jag, för jag har blöjan på mig. Jag fattar, det där hände mig hela tiden. Jag vaknar upp i typ så här blött, brunt. Det var någon som sa så här: jag hittar dig på For You. Det är så här typ recommended antar jag. Det var jag. Tack. Han har ju dock moves, så att jag tar den. Alltså det är... Hey. What's up guys, it's your boy. Jag har inte lagt. Random ass TikTok. Bara, what's up, it's your boy. Poppa fram någon. Och sen är det slut. Ja. Okej, okay, här har vi någon... Där har vi en grej som jag ska testa nu, vänta. Jävlar, jag knockar nästan ut ur mitt glas här. Får ju inte. Hur fan kan han spinna så mycket? Den. Ja.
när man ska ta ketchup i en öppnad, oöppnad flaska. Exakt. Det händer varje gång, fast mer på senap typ, helt ärligt. Senap är ännu värre, för då kommer ett jävla hav varje gång. Och så vill man inte ha det i maten, men man glömmer det. Och så bara får man grisigt jävla vatten i sin mat. Fattar inte! When the kid who never comes to school finally shows up. Och det här är faktiskt den jag la in, men det här är så jävla sant, kolla här. Det är bara, det är så här, man typ glömmer bort dem i ett halvår och sen bara, boop, kommer de fram igen. Den här la jag in också, den här älskar jag, den är så jävla nice. Nej. Det är Ölandkläpparen. Jag fattar inte vad... Vad liksom kontexten är. Han bara ser en älg, ser att sin gräsklippare är på väg mot honom. Alltså hans reaktion, hans röst är så jävla kul. Jag vet inte. Nej. Nej. Och sen vet inte vad han säger här, men det låter så jävla kul. Där dödade han klipparen. Där dödade han klipparen typ. Eller jag vet inte vad han säger. Alltså. Där dödade han klipparen. Det här är min favorit TikTok av alla TikToks. Patrick Star. Jag får bara säga, det här ser läskigt ut, allvarligt. Det här var allting för den här TikTok-videon. Hej då. Wow.